En 22-årig man i Göteborg döms till fängelse och utvisning efter en våldtäkt i Kungsparken i Göteborg i januari tidigare i år. Mannen, den 22-årige Shlirim Shabani från Kosovo som uppehållit sig illegalt i Sverige närmade sig en kvinna på en bar i Göteborg och våldtog henne senare under kvällen mot ett träd i Kungsparken. Kvinnan sa nej flera gånger och visade att hon inte ville. När kvinnan gjort motstånd har mannen enligt fuppen svarat, jag vet att du vill. Våldtäktsmannen kunde ganska snabbt identifieras. Under kvällen hade kvinnan lagt till honom på snapchat. Polisen såg då också att han lagt upp bilder på sig och målsäganden från brottskvällen. Han anhölls i sin frånvaro men kunde senare gripas på en byggarbetsplats av två undercoverpoliser. Mannen befann sig illegalt i Sverige och arbetade utan arbetstillstånd på byggarbetsplatsen på Hisingen. När poliserna skulle gripa mannen försökte han fly. På grund av det motstånd mannen bjöd på så tvingades polispatrullen spruta pepparspray i hans ögon. I förhör säger mannen att han inte förstod att det var poliser. Han säger citat, det var kaosartat och traumatiskt för min del. Det var ju som att möta sin egen död vet du. Nu är Shilim Shabani dömd till tre års fängelse och livstidsutvisning av Göteborgs tingsrätt.